Vi har en ny elev i klassen. Välkommen Elin. Kul att du ska börja här. Är det någon som har åkt skidor på sportlovet? Ja bra, upp med händerna får jag se. Elin, var har du åkt någonstans? Bakom ishallen. Mm. Ella, var har du varit? I Sälen. I Sälen? Kan vi också åka till Sälen? Mm, nej. Varför då? För att vi inte kan det.